tur det där med tv-dosan nu är det då. Ja. Har jag hittat batterierna? Nej, det har jag inte. Och nu kan jag inte titta på tv något mer heller. Nej. Nu vet inte jag vad jag ska göra eller hitta på. Mm. Ja, jag kan köpa nya batterier. Alltså. Det ska du göra. Fan att de sänder sånt där sådär sent. Eller jag spelar ingen roll när de sänder. Det ska väl inte sändas överhuvudtaget. Nej, jag tycker inte. Ja, men mamma, du förstår väl att han tittar ju inte på sånt. Eller hur, Ingmar? Du tittar ju inte på sånt där. Det var ju bara... Svar nej. Nej. Äckligt. Ja. Pumpa på så det står härliga till. Ja. Men, titta. Vad fan? Ja, hej Torleif. Torleif? Ja, han heter det. Jaha, Torleif? Ja. Är det din katta? Ja. Det är mindre. Mm. Du, det där är mammas allt. Jag tror hon gillar katten mer än mig ibland. Jaha. Ja. Eller hur Torleif? Ja. Gullig. Ja, han är jättegullig. Åh. Oh, han är gammal. Mm. Oh. Ja, det är fint. Ja. Jag har hängt med många år han. Ja. Ja, livet, men... Ja, vacker dag då. Ja, det blir nog bra. Vacker dag. Ja. Hon behöver inte skrika. Nej, idag ska jag nog bara vila. Jag tar det lite lugnt och slår kulmen lite grann. Och... bara ryggen känns igen. Fast det... Sträckning. Mm. Fast det kan ju vara så att mamma kanske behöver hjälp med någonting också nu när vi är här. På gården eller någonting. Ja. Eller hur, Ingmar? Ja, precis. Mm. Jag kan göra vad som helst. Ja, men gräset är ju lite högt. Eller ja. Det kan vi väl fixa, mamma. Ja, men gärna. Gärna det. Mm. Mm. Gärna det, ja. Mm. Ja, det är, har du någon sån här trimmer, fräsare och grejer? Ja, det är klart att jag har det. Det ja. Finns här bakom i skjulet. Det. Mm. Ja, vad bra. Det blir ju jättebra. Snällt. Mm. Ja. Fixa lite. Ja, det är... Man ja. I huset. Jag ställer upp, ja. Ja. Mm. Jo då. Han jobbar på bra, hörru du. Här. Var han? Ja, han är ju lite händig. Ja, titta. Ser jag ju nu, ja. Mm. Jo, men han är det, ja. Så är det mamma. Det är han. Ja. Ja, Ingmar. Tjenare, klotpallets farsa. Va? Nej, jag är inte hemma, vet du. Nej, jag är svärmor, ja. Ja, visst du. Ja, vad fan, det är väl inga problem. Nej, jag tror... Nej, det kuggeri bra. Ja, fan. Det är inga problem. Det är... Nej, där! Klotpelles farsa. Jag ringer upp dig, ja. Fan. Nej... Torleif. Men nu springer han då. Va? Springer? Ja, nu jobbar han på bra, ser du. Mm. Men herre, oj, oj, oj. Nu händer det grejer. Ja, verkligen. Men du, jag går och kollar till honom att allt går bra, så där. Jag kommer snart, mamma. Ja, gör det. Mm. Fy fan. Torleif. Hur går det för dig då? Går bra det. Är det säkert? Ja, varför ska det inte gå bra för? Nej, men jag såg i fönstret att du sprang. Varför sprang du? Ja, man vill ju få undan det snabbt. Det ser ut att bli regn och grejer, vet du. Men varför står du så där? Vad har du bakom ryggen? Det är... Ja, löv och grejer. Mycket gräs och sly alltså. Men du behöver ju inte lägga gräset i sopsäcken. Det kan du ju slänga på komposten bara. Nej, men det kommer med en massa annat skit. Skruvar bland annat. Muttrar. Ja, det får de fixa bort det här på något annat ställe. Så inte, det går inte att muttra bort det. Okej. Hur är det med svärmor då? Jo, men det är bra. Jag tror faktiskt att hon är lite imponerad. Nu ligger man väl på plus, tänker jag. Ja, snart så. Ja. Är du säker att allt är okej? Ja. Jag går väl in så länge då? Ja, jag ska bara städa undan lite så kommer jag tillbaka sen.
ropar efter Torleif, ja. Han har ju varit borta hela dagen, han. Stackarn. Ja, ja. Torleif! Ja, men du vet, katter, de kan ju vara borta hur länge som helst. Och när de får vittring på någonting, alltså det... Ja. Ja, jag fick undan bra mycket idag. Ja, ja. Tack, det var snällt gjort. Ja, ja, trimma på, ja. Ordentligt, alltså det var... Ja, jag har varit lite imponerad. Ja, ja. Tack ska du ha det. Ja, det var så god alltihop på det där, men... Ja. Nej, när man har jobbat så här mycket, då är man ju fan värd en liten öl. Så jag öppnar en öl då, ja. Jaha, ja. Mm. Det var gott det. Ja, jo då. Vill du ha lite grann? Det. Jo, men ta den nu du va. Ja. Det kan det vara värd. Mamma. Klunka på. Ja. Nej, lugn. Inte allt det. Det är jag och min och allt så många. Ja. Jo då. Torleif, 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 Torleif. Det är roligt. Hej. Tjena, gumman. Vad gör du? Nej, jag... Ta det igen med lite grann. Ja. Hände mycket idag. Ja. Alltså jobbmässigt. Ja, du var jätteduktig. Ja, mamma var jättetacksam. Hon var det? Ja, jättebra. Jag tog en öl, jag var helt slut. Trimningen tog, den tog kål på mig den. Ja, det går nog bra med en. Ja. Hur är det? Vad? Du ser så spänd ut. Ja, det är inte något. Nej, nej, bra. Varför säger du så? Nej, men du såg så spänd ut. Det såg ut som att det var något. Nej, det är helt avslappnad, ja. Ja, det är bra då. Ja, du, vilken helg. Mm. Mm. Men det har gått bra, eller hur? Visst har du gjort det? Ja, jag tycker det ändå. Överlag? Ja, det känns faktiskt så. Sen kan det hända grejer, alltså, som man inte är beredd på. Som man egentligen inte var mening. Ja, du tänker på det, gammal. Va? Tänker du på tvn? Det där pinsamma grejen. Just det. Ja. Batteri är borta. Ja, men vi köper nytt. Hon kommer glömma det där sen. Torleif. Det är ingen fara. Torleif. Är morsan i vrålen? Torleif. Ja, men hon letar efter katten. Hon är jätteorolig. Hon hittar henne inte. Nej. Torleif. Ja. Men jag kan gå och titta till när jag... Va? Nej, nej. Jag sitter kvar här, gumman. Jag gillar den här grejen, jag. Är du säker? Ja, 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 ja. Sitt kvar och njut av den. Ja, men tack. Fantastiska sommarkvällen som du är värd. Mm, tack. Ja. Kalaspinglan. Mm. Kärlek. Mm, ja, kärlek. Ja, jag kollar morsan. Ja, kolla, vad snällt. Tack.